Jag har liksom en molande känsla att jag har gett mig in på något väldigt dumt. Tjena! Jag är lite rosslig idag. Jag var ute en liten sväng igår. Då kan man få en sån här liten dov stämma dagen efter. Hamnade på McDonald's typ vid 2:30 eller någonting. Åt chicken McNuggets. Hatade mig själv lite grann. Mitt case nu då, 2007 typ tror jag det var, så köpte jag första versionen av iPhone. Redan innan den ens hade kommit till Sverige köpte jag den i USA. Så som jag minns det, så var jag bara genom att äga den telefonen, så var jag killen hela dagen. Så coolt var det. Sen dess så upplevde jag att iPhone har gått ungefär så här. Här borta är vi då 07 ful 7. Här är vi då 2007. Här släpps första versionen av iPhone. Användarvänlighet och coolhet på absolut topp. Den började dala lite grann. Sen är vi framme. Här dör Steve Jobs 2011. Här rasar den. Tim Cook tar över. Här släpper de U2-albumet. Här borta tar de bort 3,5 mm headphone jack. Och nu ligger vi där nere. Jag har känt den här grafen. Jag upplevt den själv. Och jag funderat på, vad ska man göra åt det? Jag ska säga det också. Jag har alltid älskat iPhone. Jag tycker det var en fantastisk telefon när den kom. De som inte gillade iPhone då känns helt obegripliga. Och de som gillar iPhone idag känns också helt obegripliga. För vad är det egentligen för utveckling som har skett med den här telefonen de senaste åren? Om man typ vill ladda och lyssna på musik samtidigt, så är ju det mer eller mindre omöjligt. De skickar med ett U2-album som jag inte ens vill ha. U2? Vem lyssnar ens på det längre? Vad är det för någonting? Här var det vackert. Kanske skulle ta och spela lite musik. Ted Gärdestad kanske. Om man ändå ska lägga in en gammal relik på min telefon. Jag vill inte ha det här gamla skitbandet. Om man ändå ska göra det, då kan man väl göra det all in då. Skicka in Margareta Hallin eller något sånt där. Jag har en mysig etta på Söder. Ingen pappa, ingen mamma, inga bröder. Tillbaka-knappen. Det funkar inte helt bra att ha den i toppen. Android har knäckt det där genom att ha den längst ner. Det uppstår allt som oftast situationen där blir mäckigt. De pushar ut sina egna skitappar. De vill att jag allra helst ska använda Apple Maps, Apple Music och allt vad fan heter. Det är skräp, jag vill inte ha det. De har ju på att låsa den hela tiden. Så att Truecaller funkar inte jättebra. Man vill ju att det ska dyka upp direkt på skärmen vem det är, kolla mot, googla lite hit och dit på numret och sådär. Funkar inte bra på iPhone. Och sen låsskärmen. Den kan jag inte customisa på något sätt. Där vill jag kunna ha min kalender kanske eller något sånt där. Tillåter de inte? Absolut inte. Där ska de bestämma exakt vad jag ska ha. Och så batteriet då. Fruktansvärt dålig batteritid numer. Den klarar sig inte en dag. Och om man dessutom jobbar natt som jag har gjort nu 3 dagar här, då vill man ju kanske kunna ha den på dagen och sen under jobbetid. Får man ha med batteripack och grejer, det är extremt osmidigt. Slutligen då, om jag har filmat någonting och vill få in det till datorn, då vill jag bara ha upp det som en fil och dra in det i datorn. Men det är omöjligt, då ska det tydligen gå igenom iTunes så jag ska synka upp detta. Och sen så är det omöjligt i princip att hitta den där filmfilen. Var är den någonstans? Då har den hamnat i något iTunes-bibliotek eller så. Så jag har landat då i att jag ska testa Android. Och tro mig, jag är själv väldigt kritisk till detta. Ja, jag är orolig i själen. Jag är djupt oroad för hur detta ska gå. Jag har nu bestämt mig för att testa Samsung Galaxy S9. För att kunna testa Galaxy S9 så måste jag ha den i min ego. Och det har jag inte riktigt, så att det problemet tänkte jag lösa nu. All right, framme på Mediamarkt. Experimentet fortsätter. Nu ska jag då köpa den här S9, så får vi se. Fortfarande inte osannolikt att det byter bakom en vecka. Vi får se. Tror du att jag kommer klara det? Inga problem. Ni kommer fixa galant. En vecka i alla fall. En vecka. Så annars får du komma tillbaka. Ja, det är bra. Fan vad schysst. Vänta.
då så. Då har det blivit dags för mig att öppna den här. Galaxy Android. Ska jag bli en Android boy nu? Det är svagt detta. Jag är inte så bra på det här med unboxing. Det är tur jag inte har en unboxing-kanal, för jag får inte upp för paketet. Det lät snuskigt. Aj, jag börjar ångra mig nu. Jag börjar få second thoughts. Bror. Jaha, okej. Okay. Jaja, vad har vi här då? En liten bok. Ja, väldigt iPhone-eskt, får man säga. Väldigt likt iPhone. Ja, då så. Det var det. Här i fick man lite det ena och det andra. Ja, det var ju också bra. En sån liten mini, det var någon till grej moj. Ja. All right. Och där är det då. 3,5 mm uttaget. Ja, nu ska jag fixa över lite kontakter och sms och allt vad det kan vara som man för över. Och sen så återkommer jag med en liten första rapport. Här var ju en sjukt cool grej jag måste berätta bara. Man fick med en liten sån här adapter som man kan plugga in i sin iPhone. Så kan man föra över innehållet från sin iPhone till sin Galaxy. Nu har jag då kopplat ihop min iPhone och min Android här. Klockan är nästan midnatt och jag börjar få second thoughts på det här Android-experimentet. Det här känns inte så bra längre. Jag kommer på det att då missar jag ju iMessage, försvinner ju. FaceTime blir jag av med. Ajajaj. Det här var inte bra. Vad gör jag nu? Jag får väl bita i det sura äpplet och härda ut den här veckan. Dåligt, varför gjorde jag det här? Ja, poppa lite popcorn här i alla fall. Varmt. Jag har liksom en molande känsla att jag har gett mig in på något väldigt dumt. Jag får gå och lägga mig och sova på saken. Kanske är bättre imorgon. Seasons change, time passes by. As the weeks become the months, become the years. Då är det morgon och jag har precis vaknat. Kan meddela att jag hade något av en ganska halvjobbig natt i natt faktiskt. Vaknade till och hade ångest över att jag hade skaffat den här Androiden. Det tog väldigt lång tid att kopiera över allting från iPhone till Android. Jag har ju verkligen insett nu att jag blev ju av med iMessage här. Det märks. För att min iPhone håller på att fortsätta plinga. Så det går inte så smidigt som jag trodde att det skulle göra. Jag stannar där nu och så får jag återkomma. Jag får hålla er uppdaterade helt enkelt hur det här experimentet går. Jag har ju börjat hata Apple som ni vet. Men jag tror att jag är även en god kandidat att även börja hata Android ganska fort också. Då får vi avvakta med spänning och se hur detta går. Tills vidare, man boys, cool girls, stay dry, kör iPhone eller Android. Whatever makes you boat float, man.